veckan. Vi hälsar dig välkommen till nationen. Tack så mycket. Tack så mycket, gäster. Tackar, tackar. Ska vi se att ljudet är lite lagom bra. Det var nämligen så att hela skolsalen var fylld av studenter. Det var provskrivning och alla satt och kämpade för fullt med sina skrivningar. Och längst fram sitter då rektorn och har en jättekoll på allihopa. Och rätt för sig tittar han på sin klocka och säger, ha, tiden är ute! Plocka ihop era prover, kom fram och lägg dem här nu på katedern. Och alla började plocka ihop sina prover och det blev en jättehög med prover på katedern. Då vaknade lilla Kalle som satt längst bak och började plocka ihop sin provskrivning och kom fram då till rektorn. Och han säger nej, peka på klockan, det är för sent, det är kört för dig, du kommer för sent. Och då morskar han upp och säger, vet du vem jag är? Nej, jag har ingen aning om vem du är. Då lyfter han på halva bunten och stoppar in sin prov i mitten och så går han. Det är bra, lite tips hörni. Många gånger har folk kommit fram till mig och frågat, hur kan du alltid vara så glad? Du är alltid med ett leende på läpparna. Och jag vet ju inte riktigt vad det beror på, om jag har medfött eller var jag har kommit ifrån. Men jag har alltid försökt leta det positiva i livet. Och sök mig till det positiva. Och på så vis har jag kanske vant mig med att se möjligheterna istället. Och jag har haft ett långt liv, förstår ni, mer än 55 år inom event och nöjes- och mötesindustrin och jobbat väldigt effektivt med detta. Och jag tänkte ta er med då på en liten resa genom mitt liv. Är det okej? Vill ni följa mig på den resan? Ja, men det är bra, för att ni vet ju som sagt inte vart vi är på väg, va? Men jag ska göra mitt bästa för att ta igenom alla de här labyrinterna som livet består utav. Och till hjälp har jag då lite bilder som jag tänkte man kunde använda sig av. Och den första bilden, det är ju Berit! Ja, Mary, Mary, Boo, Mary, banana, fana, Boo, Mary, fee, fine, Boo, Mary. Mary! Ja, Mera! Bosse! Vad heter han? Bosse! Bosse, jag säger Bosse, Bosse, Boo, Bosse, banana, fana, Boo, Bosse, fee, fine, Boo, Bosse. Bosse! Har vi Inger? Inger, Inger, Bobinger, banana, fana, fofinger, fifaj, bobinger. Där sitter vi, Inger, ja. Ja, det får nog räcka sådär, eller hur? Tack ska ni ha. Det är en härlig motion man får när man kör den här låten. Redan 15 års ålder så fick jag min gitarr och började sjunga och spela. Och jag hade sån tur att Hasse Wallman, ni vet han med Wallmans salonger, han blev min manager. Vi ser oss två tillsammans med en liten tjej där uppe i hörnan. Och vi reste land och rike runt och uppträdde på alla möjliga tänkbara ställen. En dag så stod jag ute på en festplats i Bromma och sjöng mina låtar. Och kan ni tänka er, i publiken så stod Hasse Ekman, den store kände filmskådespelaren och regissören. Han sa så här, den där killen, han ska vara med i nästa film. Och så på premiären, ja, då bjöd jag mamma och pappa och brorsan och gick och satte oss där på biografen och tittade på filmen och det var ju bra och det var rätt vad det var som var slut. Men var var jag någonstans? Ja, men det här var ju lite pinsamt, men jag var inte med. Jättetänkte, jag måste ringa och fråga vad som hände. Ja, jag ringde till Börje Ekberg, jag var producent där, och sa, ja, vi beklagar så mycket, vi skulle ha meddelat dig, men filmen blev för lång, förstår ni, så att vi var tvungna att klippa lite här och där. Och då åkte ditt nummer, eftersom det var inte tillhörde inte handlingen direkt. Och nu sitter vi och undrar, hur lät den där låten? Ska jag sjunga den för er? Vågar ni det? Ja, det gick så här, förstår ni. Alla ville, alla skulle stanna igång. Edith, Edith, Edith skrev en annan säsong. Ann-Marie, hon hade sina nyckelproblem. Isabella fick en smeksam cykelpoem. Så man Dolly blev man Stolly och med Mary blev man Cell. Bara Ida fick gå ensam morgon, middag och kväll. Men det tycker inte jag är riktigt schysst. Och nu kan jag inte längre hålla tyst och hörs en Ida. Jag vill sjunga för min Ida. Stackars
feta lilla Ida. Hon är nervös, armatös av allt jäkt, så jag vill bidra med en liten sak till Ida. Fast att hennes lackabidja försvann en vår, hon var svår på perfekt. Hon har en epe profil, en ganska hepe profil, men den är tilltalande. Hon faller ofta i gråt och blir då mer än ett svårt av allt i sin skvalande. Det var det droppar Ida, ensam får hon gå och lida. För att hon är lite fet, men en get som ni vet, den är bara kvinnoben som man kan vrida. Så tackar vet jag Ida, min feta Ida, vi har på natt. Ja, man kanske kan förstå att den inte kom med i filmen. Men jag är tacksam att jag får sjunga den, för då kommer jag ihåg texten vidare. Det är många ord att hålla reda på, som ni förstår. Hörrni, redan 1962 hade jag träffat min fru, Inga-Britt, och hon var ju dansös. Och jag var ju tvungen att lära mig dansa för att vi skulle kunna jobba ihop tillsammans. Och redan första sommaren så åkte vi på turné runt hela Sverige, kan ni tänka er. Och vi gjorde det tillsammans med Radio Nord. Kommer ni ihåg Radio Nord? Ja visst, de hade ju reklamradio på någon båt ute i Bottenhavet där. De arrangerade då en twist-turné. Så Inga-Britt och jag, vi blev twistpar och vi reste land och rike runt och lärde folk dansa twist. Och nu tänkte jag att ni skulle ställa er upp allihopa och känna lite försiktigt på hur det var att dansa twist. Kommer ni ihåg hur det var? Ställ er upp så ska jag ge er en lite kort lektion här. Det är inte alls farligt. Oh, då börjar man med att fotsugorna ska gå så här. Twist and it goes like this. Come on, let's twist again. I'm not gonna lie. Ja, men det är bra. Sköp lite mot bonus. Ja, så tar ni upp händerna framför dig och så rådde det så här. Ja, det är bra. Det är inte härligt. Ja, let's twist again. Och så har vi händerna i luften lite grann och så fortsätter vi. Man ska inte ta ut sig allt för mycket. Ni ger själva en stor applåd, för det där gjorde ni riktigt bra. Mycket turnéer blev det. Och land och rike runt i olika konstellationer. Det står grattis lilla mamma där uppe. Rune Wallebom, kommer ni ihåg honom? Han skrev massa hit till Sven Ingvars, bland annat. Och han skrev bland annat den här låten. Grattis lilla mamma, idag när du fyller år. Det kan inte hjälpas att på brevet det trillar en tår. Det är en tår utav saknad. Jag längtar, ja jag längtar hem till dig. Ha den äran lilla mamma. Här kommer en hälsning från mig. En hälsning till dig från mig. För gullig gullan koko som en gök. Jag bjuder dig två rum och kök. Kom älskling och gör ett försök. I mina två rum och kök. Ja, det var en jobbboksjuk i det. Hörrni, Rhodos har blivit lite av vårt andra hem. Vi hamnade där redan 73. Och vi drev en nattklubb som heter Scorpius. Och sen dess har vi varit där minst 100 gånger, har vi räknat ut. Och vi lär oss älska landet, klimatet, maten, musiken framför allt. Och jag tänkte att jag ska ta med er på en liten tur just till det musikaliska Grekland. Och nu ska ni få lära er en av de absolut svåraste danserna som man dansar i Grekland, som heter Sebegiko. Måste jag be er ställa er upp, för nu ska jag leda er på den här fantastiska lilla resan. Man ska börja med att klappa händerna enligt de här taktpinnarna som finns här uppe. Och så ska jag hjälpa er, så ska vi så småningom gå igenom hela kroppen. Ja, det här är så utmanande så det är sjukt. Nu börjar vi med två handklappar. En, två.
När man som bäst behöver den. Det har jag funderat jättelänge på. För jag vill ju göra saker med lust och glädje. Och därför har jag försökt att formulera en egen liten lustfilosofi. Vad är det som gör att man faktiskt kan skapa lust när man som bäst behöver den? Och ni vet att när man har lust, då går det alltid mycket bättre. Det är roligare. Och det blir ofta ett bättre resultat. Man börjar med att formulera vad som är viktigast i livet. Och vi som har några år på nacken, ja, vi har ju mycket att tömma utav. När man pratar med ungdomar, då kan de ha lite svårt för det här att se den här stora biten, vad som är viktigast i livet. Men man ska försöka att formulera det lite grann. För att har man gjort det och kommer till ett vägskäl där det krävs en ansträngning, ja, då gäller det att plocka fram någon utav de här livsmålen. Kärleksfulla relationer, det är ju en annan självklar livsmål för mig. Och därför så måste man bry sig om sina närmaste och kära. Och här är hela vår familj på ett av långborden på just Rådos. Och det är ju en fantastisk sak att kunna ha tid och prioritera barn och barnbarn och familjen och de nära och kära. Så kort sammanfattat, när du står inför en ansträngning av något slag, plocka fram något av dina livsmål. För du kan samla dem, kanske 5-6 stycken som är de viktigaste. Och leder då ansträngningen som du ska göra mot något av dina livsmål, då infinner sig lusten. Gör det inte det, då kan man ju fundera på om man verkligen ska hålla på med det här. För det är ju just de här viktigaste sammanfattade livsmålen som kanske är det betydande. Ja, kära vänner, nu börjar vi närma oss lilla avrundningen på den här lilla stunden tillsammans. Och det tänkte jag göra genom att ta med er på en av mina upplevelser som jag fick göra tillsammans i Malmö. Det var ett tv-program som gick 1980 som hette Lördagsgodis. Och med hjälp av filmen och mitt live-framträdande så tänkte jag... Jag vågar mig på en eller ett par gamla godisar. Ska man våga det? Ja, vi tar chansen. 1, 2, 3, 4! Stack iväg från ingenstans, sökte mig ett mål. Klädd i skjorta, jacka och ett par jeans. Anna fann en gammal båt och i grevens tid tog oss ända ner till New Orleans. Men någonstans i någon hamn gled hon ur ditt grepp för att söka sig hem. Hon ville ha, ja, ja. Jag skulle byta varje morgondag mot den enda av de dagar då jag och Anna sjöng och skrattade som barn. Sjöng en blues. Var ihop, var sjöng.
tomorrow night and try it again. You say you love me, but you can't remain. I say, you say you love me, but you can't remain. You say you love me, but you can't remain. Go back tomorrow night and try it again. Tillsammans med er. Jag tackar för att jag fick en del av er livstid. Tack så mycket.